du? Vem är jag? Levande charader. Spelar alla roller så bra. Ingen kan väl ana något. Har du förstått? När det gäller kärlek är det dig som jag vill ha. Vem är du? Vem är jag? Kan vi få kontakt nu? Genom hjärtas telegrafi. Om jag söker sanningen. Telepati. Högt över havet och vart i vårt land. Stämmer frekvensen så räcker jag fram. Plus norr minus och lyckan är jord. Sanna mina ord. Sanna mina ord.